Iskallt, så att vi badar inte. Så spring och lek istället. Där borta. Okej? Man ser körkortet. Ja, visst. Andreas, va? Va? Ja, jag får väg. Ja, på en gång. Ja, vilket fint kort. Gör det så här igen, så får du inte tillbaka det. Kör ordentligt. Kör. Hur är det egentligen? Det är bra. Bra. Du måste åka ut till Sandhamn. De har hittat ett lik där. I skärgården? Ja.
Jag har hållit dig om ryggen så länge nu, Thomas. Det funkar inte längre. Och dessutom finns det ingen annan just nu. Ja, då blir det skärgården. Kroppen ligger tydligen invilad i ett fiskenät en bit ut i vattnet. Är sjöpolisen på ingång? Ja, de ska ha åkt från Djurö för 5 minuter sedan. Bra. Här är det. Ja, var är sjöpolisen då? De är väl sega som vanligt. Vi får hämta in dig själva. Ska vi gå ut dit? Vad fan tror du får betalt för? Kom igen nu. Ja, det blir till att bada. Jag tror du verkligen alla måste gå ut? Ja, det är lika kallt för alla du. Ja, men du har mer underutsfett. Ja, men lägg av. Ja, det syns inte. Ja, men du har ju det. Det är ju fakta. Vem är det där? Ingen aning. Den där lämnar han tydligen bara. Ja. Åh, vad dyr i botten det var. Man får vara glad att det inte är algblomning i alla fall. Sluta gnälla nu. Var glad för att det inte är vinter. Äta kommer jag här. Jag tycks ha varit ålagille på honom också. Det var ju det här sjöpolisen skulle ha gjort. Ja, men nu ligger han här i alla fall. Ja, men stor jäkel. Hur länge har han legat i då? 3-4 månader. Vad är det där? Får se. Nätsticka. Fiskenät. Det står något på den. Ja, jag vet inte fan vad det betyder. Jag går och kollar vem som hittade. Ursäkta, vem var det som... Där. Ja. Ja, det är hon. Tack. Hej, Andreasson, polis. Hej. Är du okej? Du var du som hittade kroppen? Ja. När då exakt? Vad exakt? Ja, jag vet inte. Strax efter 7. Bor du här året om, eller? Nej, vi har sommarhus här. Förlåt. Kan jag gå nu? Mina barn har inte fått någon frukost och jag har suttit här i våt baddräkt i över en timme. Men ni har ju alla mina uppgifter, så... Det är bättre vi tar det nu, för minnet är en färskvara. Om du bara berättar vad som hände. Okej, han låg ute i vattnet ungefär 20 meter ut. Intrasslade ett nät, ett sånt här gammalt nät av bomull. Jag har aldrig sett honom förut. Vi var ensamma här, jag och barnen. Det är allt. Eller han hade vinterkläder på sig, så att han har väl legat i ett tag. Vet du vem som har såna här märken på sina nätstickor? Nej. Men jag tycker att jag känner igen den. Men nej. Ursäkta, jag måste fråga. Heter du inte Nora? Jo. Jag gick klassen över dig. Thomas heter jag. Ja. Thomas Andreasson. Just det. Polis.
Konstigt. Jag har diabetes, jag måste ta min spruta nu. Vi är färdiga. Okay. Tack för hjälpen. Hejdå. Hej. Så där är du. Har du hört vad som hänt? De har hittat en kropp nere på Troville. Bara för en timme sedan. Helt otroligt. Var jag som hittade den? Du? Nej, men vad gjorde du där? Vi skulle ta ett morgondopp. På Trovillestranden? Mm. Nej, men varför det? Vi har ju vatten här. Barnen gillar Troville. Va? Vad de menar du såg det här? Jag sa att det var en gammal klädbylte som hade flutit i land. Jaha, och de gick på det? Ja. Jag är bra på att hitta på. Ja. De såg inte vad det var i alla fall. Det var inte så mycket kvar. Nej, okej. Uff. Jo, du, förresten. Mamma och pappa ringde och de... Ja, de kommer imorgon istället. Redan? Ja. Ja, du vet ju mamma. Men vet mamma. Nej, men det är väl bra. Jag ska ju ut med båten så kan ju mamma ta hand om barnen. Känns så overkligt. Jag har ju inte ens sett en död människa förut. Ja, ja, ja. Någon gång ska vara den första. Ta en cig nu. Jag feströker bara, så det är så. Mm. Ja, men ta då. Visst. Din stackars lilla krake. Ja, det måste ha varit ruskigt. Det känns som att jag aldrig mer kommer våga bada. En gång när jag var barn, ja, det var på vårkanten, så såg jag hur de drog upp en drunknad kvinna i sjön. Hon hade skridskorna på sig. Fy. Mm. Det var på! Jag ville bara pigga upp det lite grann. Signe! Skulle jag göra utan dig? Ett charmigt hus. En ljuvlig trädgård. Någorlunda väluppfostrade barn. Stilig man, ung och vacker kvinna. Och ändå så... Ja. Nu kommer kungen och drottningen och annekterar huset. De ska fira sin 40-åriga bröllopsdag. Ska de fira den här? De säger att de vill fira med oss och barnen. Ja, man kan faktiskt säga nej. Det gjorde jag.
Thomas, jag tänkte precis på dig. Hej, Carina. Du? Är det du som går och äter mina kolor? Nej. Du ljuger. Ja. Vad har vi på den döda då? Ja, uteslutningsmetoden gjorde det ganska lätt. Han heter Christer Berggren, försvunnen sedan den 22 mars. Han är 204 lång. Låter rimligt. Ogift, anhöriga, pappa Erik Berggren och syster Kristina. Anställd vid Systembolaget och det var arbetsgivaren som anmälde honom försvunnen till polisen. Det gjorde de i början på april. Hans skador tyder på att han har stött emot något och legat för länge i vatten. Och resten av fiskenätet är av samma bomullsfiber som svenska fiskenät av äldre modell. Äldre modell? Just det, det sa hon ju. Vem då? Ja, i alla fall själva nätstickan har vi tyvärr inte kunnat identifiera än. Okej, okay, vi tar det sen. Tjena. Vad har du mer? Här är det han hade på sig. Bra. Ha? Är det en olycka eller mord? Det är en olycka, troligtvis. Troligtvis, när vet vi det? Ja, när obduktionsrapporten kommer. Naturligtvis, men när görs den? Om 2-3 dagar. Jag går ut och kollar hans lägenhet. Har du skrivit rapport? Nej, jag gör det sen. Du, jag följer med. Va? Ja, men jag måste få komma ut på fältet. Jag måste ha praktik. Okej, du kan åka med Lidvall när han ska berätta för Erik Berggren att hans son är död. Lidvall, ta med en här. Du ska få äran och meddela honom. Kom nu. Christer! Shit, vad det stänker. Christer! Hallå! Ursäkta. Vem är du? Thomas Andreasson, Nacka polisen. Ja. Men bara, har det hänt något? Okej. Samma din bror. Jag heter Kicki Berggren. Och när pratade du med honom senast? I slutet av mars. Jag har varit i Grekland på jobb. Ja, jag har ringt henne flera gånger men han svarar ju inte. Men jag trodde inte att han... När hände det? Någon gång i våras, tror jag. Vill du ha glas vatten? Mm. Vi hittar honom ute på Sandhamn. Sandhamn? Känner någon där? Nej, inte vad jag vet. Du vet inte vilken orsak han skulle ha haft för att åka ut dit? Nej, jag tror aldrig han har varit där. Hur dog han? Ja, vi tror han drunknade. Allt tyder på det. Mm. Margit, jag vill sätta span på Kicki Berggren. Varför det? Det var något konstigt med henne. Det är magkänsla. Magkänsla? Det räcker inte för att sätta span. Men det var någonting som inte stämde. Lita på mig. Du skulle inte ha förhört henne ensam. Nej, det var en tillfällighet. Det blev så. Men alltså, om alla är på semester, jag kan göra det själv. Har du sömntabletter fortfarande? Nej. Allt är bra. Okej, jag ordnar något. Tack. Du och Carina får ta över imorgon bitti. Visst.
Förstår du varför vi spanar på den dödes syster? Inte en aning. Men det är väl något som Thomas har fått för sig. Jag har fått såna här hemorrojder. Det där sittandet. Mm. Ja. Hej. Hey. Välkommen. Tack. Hej Thomas. Han kommer nog snart. Det är ju hans påfund det här. Ja, du kan rapportera att det har varit en extremt intressant natt. Jaha. P2 har spelat Hugo Tonis Bräckias hela natten. Finns ju andra kanaler kanske. Inte i den här bilen. Du tjatar ju alltid om att du ska ut på fältet. Just det. Det här är ju fältet. Ja. Ja, just det. Ja, så här ser hon ut. Kiki Berggren. Du kan hälsa Thomas. Hon har sovit gott hela natten. Ja, tack så mycket. Hej Thomas, det är Karina. Du, jag sitter här nu utanför Kikis port och... Alltså, vad gör jag om hon kommer? Du får fan ta och komma hit nu, Thomas. Jag sitter nu på en båt på väg ut i skärgården någonstans och jag har ringt dig 100 gånger nu. Jag vet inte vad... Du, kan du ringa mig när du hör det här? Det vore bra. Okej? Okay? Hej.
vad fan. Hallå. Hej, det är Thomas. Var är du någonstans? Thomas, jag är på Sandhamn. Va? Har Kiki åkt till Sandhamn? Ja, jag visste det. Var är du någonstans? Va? Thomas, jag har försökt ringa dig. Varför svarar du inte? Det är lugnt, jag är på väg. Stanna där. Kiki Bergen har i alla fall tagit in på något som heter Sjöborden. Det är ett vandrarhem. Har du koll på henne då? Vadå? Ja. Fan menar man jag? Har du koll på henne? Ja, vänta lite. Vad sa du? Jag har tappat henne, Thomas. Fan, alltså. Ja, jag kommer. Stanna där, jag är på väg. Eller? Gå på toan på spåren. Vad tänker du på? Ja, men vad fan var du i morse? Okej, nu tar vi det lugnt här. Förlåt. Jag sa jag sabbat det. Förlåt. Ingenting som sabbat. Vad har de på sig sist gången du såg henne? Rosa. Kom igen då. Mockajacka med fransar på. Ful. Så många ställen man kan gömma sig här. Jag går och kollar. Du väntar här och ring mig om du ser henne. Ja, det ska jag göra. Det vore roligt om du svarar också. Var inte smart nu. Smart själv, gubbjävel. Ja, men det är väl vad vi har tänkt också. Bara de närmaste då. Ja, men vi har ingenting emot en stor fest, mamma. Eller hur, Nora? Nora, du kan väl göra dina de här räkpuffarna som du är så duktig på? Som, till drinken. Jättetrevligt, ja. Jag kommer. Jag måste fråga en sak här. Det här märket på nätstickan, vem är det som har det? Ja, hur så? Ja, men det här liket var ju intrasslat i ett nät. Med en sticka med det här märket på. Det är Almhults. Almhult? Ja, gubben Almhult. Gustav Almhult. Ja, Gustav Almhult. Sandhamns största tjuvfiskare. Han dog för 3 år sedan. Ja. Och nu sen dess har sonen tagit över fiskeriet. Ja, det är ju Johnny. Ja. Ja, men Nora. Nora, var ska du någonstans nu? Vi har inte börjat äta. Jag är tillbaka snart. Börjar ni utan mig så. Kom nu, barn. Kom. Jag skulle vilja ha en sexa Jim Beam. Ska hon ha det, en sexa? Varsågod. Tack. Du, jag beställer en GT också. Sexa. Ja. Varsågod. Tackar. Jag har letat efter dig. Det var Gustav Almhults nätsticka. Förlåt? Jag har gjort lite efterforskningar. Jaha. Ja, tack. Gustav Almhult? Ja, han var känd gammal tjuvfiskare här på ön. Och det är hans son Johnny som fiskar nu. Fast jag tror inte han tjuvfiskar. Nej, sätter jag inte dit honom för det då. tack så mycket för hjälpen. Jag måste dra, ja. Tyvärr. Men tack. Hej. Thank you.
fin! Tänkte att du kunde behöva muntras upp lite. Jag behöver inte muntras upp. Jag är hur munter som helst. Du skulle bara veta. Jag har vunnit högsta vinsten idag. Mm. Det var det värsta. Får jag bjuda på en till? Ja. Vad heter du då? Johnny Almhult. Nej, men hej, där är du ju. När har du tänkt att skaffa diskmaskin då? Jag tycker det är ganska skönt utan. Ja. Får man tid att fundera lite? Ja, just det. Du vet väl det att om man funderar för länge på nästa steg man ska ta, då kan man bli stående på ett ben i resten av livet. Var har du varit? Jo, jag gick till polisen och berättade om nätstickan. Va? Ja, jag tyckte att det var bra om de fick veta om Almhult. Nej, men du kan väl inte lägga dig i en polisutredning? Nej, men vadå? Det kanske är viktig information för polisen. Ah. Oj, det är min telefon som ringer. Alltså, förlåt mig, men det är ju inte riktigt klokt det du håller på med nu. Har du tråkigt, eller vad är det som är problemet? Nej, bra. Då kan du tänka dig att hjälpa till med festen lite grann då? Ja. Ingen Kiki. Satan. Hon har inte checkat ut. Nej. Vad gör vi nu? Vänta. Du, jag läser en röt åt dig. Det är lugnt. Hej, Margit. Vi är på Sandhamn. Ja, hon har stuckit hit ut. Hon har checkat in på vandrarhemmet. Ja, vi säger så. Det är bra. Hej. Satan. Vart var du i morse? Jag försov mig. Okej. Okay. Måste ju finnas någonstans. Johnny! Vad är det som har hänt? Och lägg det, mamma. Vem var det som skrek? Ingen. Men
Jag hörde ju en kvinna skrika. Det måste varit på TV:n. Nej. Det finns ingen kvinna här. Jag såg det ju med en kvinna. Jag har sett i synen. Gå och lägg den här. Du gör inget dumt nu, va? Hör du mig? Ja, jag hör dig, mamma. Lina. Vakna. Lina. Jag kom på en sak. Ja. Jag går och kollar stranden om hittar liket. Jag tänkte just fråga detsamma. Det är Anna som vill bada. Hon säger att det är dag nu. Har du barn? Nej. Alltså, ni är kvar här? Ja, det är några detaljer bara. Vi måste kolla upp. Var det mord? Kan jag inte svara på. Du, jag har tänkt på en sak som jag tycker är konstig. Vadå? Det här nätet som han låg intrasslad i. Mm-hmm. Jag tycker att det är konstigt att det låg på den här sidan av ön. Hur så? Det är väl ingen som fiskar i farleden? Nej. Vad jobbar du med? Jag är bankjurist. Vadå jag? Nej, men du verkar väldigt engagerad. Jaha, lägger jag mig för mycket? Nej, det är rätt det. Det beror väl på vem man frågar. Inte min man. Okej, då så. Oops. Har du pratat med Almhult förresten om nätstickan? Jag kan inte diskutera en polisutredning. Nej, det är förstås. Ja, han bor i alla fall med sin mamma vid Barnberget. Ja, jag vet vad Barnberget är. Jaha, hur kommer det sig? Nej, jag har ett sommarställe på Hare. På Hare? Men det är ju jättenära. Ja. Vad konstigt att inte vi har stått ihop. Ja, jag håller på att sälja det. Jag har inte varit här så mycket, så vi är skilda. Jaha, vad tråkigt. Ja, du blir bankjurist. Det är inte dumt. Och du blir polis? Ja. Mest en tillfällighet. Ursäkta. Thomas. På Sandhamn. Var då någonstans? Jag måste sticka. Ja. Marina, vad hittar du? Kom! Va? Kom igen då! Thomas, vänta! Thomas! Polisen. Ursäkta, flytta bara. Rör ingenting. Vet du vad Johnny Almhult är då? Nej, han har försvunnit. Försvunnit? Han är med andra ord skäligen misstänkt för mord. Det är inget fel på Thomas. Vad fan står du och säger? Jag säger att det inte är något fel på Thomas. Vad har han gjort dig? Står du och försvarar den där jäveln nu? Jag fattar inte vad han gjort dig! Han vill bara veta vad som hände med den där kvinnan, okej?
och du visar honom vägen! Johnny, snälla, skjut inte.